In today's episode of Railers Play, European defense industry. Why should Europe expand its TNT production? Is it important that TNT factories are Swedish-owned? Can Europe match Russia's defense production capacity? Stick around for this interview to learn more. Han sålde sitt första bolag till Mastercard och nu bygger han en TNT-fabrik i Sverige. Joakim Sjöblom är bara 36 år men har redan gjort en entreprenörresa som många bara drömmer om. Och nu är han tillbaka med ett nytt projekt som ska tillverka sprängämne. Och tajmingen kunde knappast bli bättre. Europa och Sverige rustar upp och måste snabbt bli oberoende. Jag säger välkommen till Joakim. Jättekul att ha det här. Tack Jesper, kul att vara här. Hur känns det? Jag är lite nasal, Ja. Man är ju fortfarande människa. Precis. Men det känns bra. Ja, vad skönt. Du är född 1990, har redan startat ett framgångsrikt företag, sålts för stora pengar till Mastercard. Nu är du inne på din andra resa. Alltså, du måste ju berätta, vem är du egentligen? Och vad är du gjord av? Nej, men det gemensamma nämnaren är väl att jag tycker om att lösa problem. Så oavsett vilket bolag jag har varit verksam inom så bygger det på någonting som jag har upplevt personligen. I det här fallet så handlar det väl om en omvärldsanalys och att jag bryr mig om de små barn som jag har hemma och vad kan jag bidra med för att de inte ska behöva uppleva en konflikt. I tidigare resa så var det ett privat problem i vardagen som attackerades med mjukvara. Så helt olika tekniska lösningar på hur man löser problemet. Men det är ändå problemet som står i första rum. Och sen helt plötsligt som 35-36-åring så stod du där med och var liksom mer eller mindre ekonomiskt oberoende. Du hade sålt ditt bolag till Mastercard. Vad ska jag göra nu? Ja, det är ju en verklighet. Att det blir alltid en identitetskris när du någonstans lämnar din bebis. Så det bolaget drev jag i drygt 11 år. Så jag startade 2013 och det såldes 2024. Det här sammanföll med Sveriges NATO-inträde. Så mer slump och eventuellt lite pliktkänsla. Så började jag spendera mycket tid och läsa på om försvarsindustrin. Och som vi alla vet så har försvarsindustrin varit på nedrustning under väldigt lång tid. Och den vikt vi måste lyfta för att på något sätt kunna komma ikapp ryssen och ha en avskräckningsförmåga, alltså vi har likvärdig produktionskapacitet. Vi behöver många hjärnor och mycket effort för att nå dit. Jag tycker du sa något fint innan vi klev in i studion. Så här, jag har inte gjort lumpen, sa du, men det här är mitt sätt att betala tillbaka. Ja, jag är född 1990 som sagt, Ja. så jag var sista årskullen som behövde mönstra, men jag tjänstgjorde aldrig. Så det jag kan är att bygga bolag, så det här får bli mitt strå till stacken. Ja, det tycker jag är bra. Vad skulle du säga, vilka är dina drivkrafter då? Men problemlösningen har alltid varit central. Jag tror att jag är en väldigt dålig anställd. Jag tycker att det är roligt att testa nya saker och utmana gamla sanningar. Och det gäller väl även här. Att tillverkande industri domineras av branschens äldre spelare. Och jag tror att i alla lag behöver man nytt blod för att lösa nya tider. Men branschen har generellt sett varit väldigt mottagande. Och det är kul. Nu kommer jag från teknik och mjukvara men går in i försvar. Försvar har inte konkurrens i och med att efterfrågan är så pass stor. Så alla som kan producera finns det plats för. Ja, men du gjorde analysen, omvärldsanalysen och även liksom krasst tittade på hur det ser ut i Sverige och i Europa och inom NATO. Alltså TNT, sprängmedel, eller hur? Absolut. Eller berätta, vad har TNT för funktion i själva, för militära saker helt enkelt, bland annat. Vad gör TNT? Det är ju inte krut. Nej, krut används ju ofta som drivladdning då, för att någonting ska flyga framåt. Ja. Så sitter du på finkalibrig ammunition så skadar du med hjälp av farten. Men vill du ha en detonation när du träffar ditt mål, då måste du också ha sprängmedel i din granat eller din missil, vilken pjäs du nu bygger. TNT är över 100 år gammal. Det är en kemikalie. TNT står för trinitrotolen. Och det är inte raketforskning. Så det vi gör i vår fabrik egentligen är att vi berikar toluen genom att binda nitrogrupper. Då går vi först från toluen till monnitrotolen. Vi kör samma process igen. Då får man dinitrotolen. Och vi kör samma process en tredje gång. Då får man trinitrotolen. Så kemin är inte avancerad. Sen är det väldigt mycket bättre att bygga en fabrik 2026 kontra 1950. Och då tänker jag framförallt på säkerhetsaspekten. Den typen av digitala givare och säkerhetssystem som vi kan implementera. Plus påverkan på miljö är betydligt mindre. Och du gjorde din omvärldsanalys. Hur många TNT-fabriker finns det i Europa idag?
Ja, men det där var väl en del av nyckeltalet som verkligen fick mig att fastna för den här branschen. Så när det kom en brittisk studie i mars 2025, så den är ganska ny, den är 1 år gammal, då uppskattar man att Ryssland producerar 5 miljoner artillerigranater per år, medan Europa vid den tidpunkten taktade 720 000. Helt otroligt. Det var alltså en faktor 6 på rysk produktion kontra europeisk. Och det man gjorde nu var att man började ta bort USA från ekvationen. När Trump har kommit in i administrationen så kan man inte längre luta sig lika blint som man har kommit fram till att vi måste kunna stå på egna ben. Och det är då man når avskräckning. Och det är hela NATOs core. Att har vi likvärdig styrka så kan du undvika den ena parten från att anfalla den andra. Och det har funkat i 75 år. Men Europa idag, självständigt, har inte en avskräckningsförmåga. Och hur många tillverkar TNT i Europa idag då? Vi har kvar en, ska jag säga. Ja. Efter andra världskriget hade vi 7. 6 av de här är ju då nedlagda. Ofta flyttade till Asien för att i fredstid så är det trevligare att ha kemisk tillverkning långt bort. Vi hade i Sverige fram till 1998. Hette då Nobelkrut, heter idag Jurenko. Fanns i Finland fram till 2005 och det var den sista som vi monterade ner. De maskinerna står idag och snurrar i Indien. Där många europeiska producenter fortfarande köper. Men nu har vi då den skulden att betala tillbaka. Så någonstans efter andra världskriget behövde vi 7. Vi bygger den i Sverige, det byggs den i Finland, det byggs den i Grekland. Så jag hoppas vi kommer ha 4 åtminstone i närtid. Och din fabrik då, Sweden Ballistics. Var tänker du placera den här? Vad är planen? Ja, det är ju publikt i och med att vi har blivit beviljade miljötillstånd. Ja. Och då bygger vi i Nora som är en knapp halvtimme norr om Örebro. Vi bygger faktiskt fysiskt granne med det som idag är Orica, tidigare Dyno Nobel. Så Alfred Nobel byggde dynamitfabrik där 1870. Så klassisk mark. Väldigt klassisk mark. Så de har ju haft aktiv produktion av sprängmedel i 150 år. Så vi pratade med 38 kommuner innan vi landade i Nora. Och där kände man verkligen pulsen att varenda politiker och varenda tjänsteman vet vad det innebär. Vi har ofta pratat i Railers Play om utmaningarna för hela omställningsbranschen egentligen med tillståndsprocessen. Som då, det finns ju också något idag som heter accelerationskontoret, industrisamordnare också kallad, som ska försöka snabba på de här processerna. Hur skulle du säga att tillståndsprocessen har varit för dig? Men oförändrad. Jag skulle säga från toppen, om du kollar på politisk viljeyttring och den försvarsindustristrategi som nu finns, så vill man genomföra regelförenklingar. Men det har inte skett ännu. Så miljöbalken är oförändrad, plan- och bygglagen är mer eller mindre oförändrad. Så vi förhåller oss till samma processer som man gjorde även innan det fullskaliga kriget. Så att med det sagt, tycker du inte att det har gått speciellt smidigt då, eller? Jag är tudelad i frågan, för jag respekterar verkligen den demokratiska processen. Samtidigt måste vi dimensionera oss för motparten. Jag lovar dig att Ryssland har inte samma miljöprövningar eller plan- och bygglagstiftning. Så de kan bygga mer kapacitet väldigt mycket snabbare. Och om vårt syfte här är att någonstans komma ikapp den ryska kapaciteten, men då måste vi någonstans tävla efter samma regler. Och det gör vi inte idag. Så jag tror att det finns kompromisser där du inte tar bort demokratin ur processen, men fortfarande kan nå snabbare kapacitet. Det uppenbara exemplet är att flera av de här processerna borde kunna löpa parallellt. När vi idag kör dem sekventiellt. Precis, det skulle kunna vara ett stort förbättringsområde då, att många av de här processerna skulle kunna ske samtidigt istället för en i taget. Ja, men då kan du halvera tiden i stort sett. Ja. Så ett miljötillstånd kan ju lätt ta 2 år idag. Och du får inte påbörja byggnation innan du har fått tillståndet. En rimlig mellanväg hade väl varit att du kör din miljöprövning parallellt med att du bygger på risk. Och du får inte driftsätta fabriken innan du har fått tillståndet. Så har de gjort i Finland. Men om allt nu går som det ska, när kommer fabriken vara klar för drift? Ja, vi hoppas kunna sätta spaden i marken nu i slutet på 2026. Och då borde vi kunna ha produktion i slutet på 2028. Så ungefär en 2 år i byggfas. Men du, vi lever i osäkra tider, verkligen, för att uttrycka det milt. Investerare håller hårt i sina pengar. Hur har det gått att samla investerare? Ja, men det är natt och dag. Jag startade det här bolaget i slutet på 2023, början på 2024. Och då hade bankerna fortfarande ESG-policies som förbjöd deltagande i försvar. Nu har nästan varenda bank jag vet om ändrat de policyerna. Så nu är det väldigt mycket kapital som vill exponera mot försvarsindustrin. Sen ska man göra en väldigt stor distinktion här på defense tech, som det ofta kallas. Det kan vara luftförsvarssystem eller AI-drivna drönare. Det är väldigt mycket folk i det området. Det sker mycket på försvarsinnovation. När det kommer till basindustrin och produktionskapacitet, där är vi väldigt få spelare. Så jag hävdar att vi behöver mer blod och mer energi på att kunna producera volym och
inte på innovation. Man behöver bägge. Men din drönare är ganska värdelös om den kan åka och hitta sitt mål. Men har du inga sprängmedel så får du ingen effekt. Så du måste ha bägge delar. Men alltså, jag vet inte hur mycket du kan säga och så, men hur mycket kommer investeras i det här projektet? Det är också publikt. Drygt 900 miljoner investerar vi i Nora. Och det har inte varit några problem att hitta investerare alltså, om jag tolkar det rätt? Nej, vi är till och med helt svenskägda. Så du hittar några av de stora svenska finansfamiljerna. Du har Thomas von Kock som grundare och tidigare vd för EQT. Du har Per Svärdson som grundar Apotea och Alibris och flera andra stora svenska industri- och finansfamiljer. Har det varit viktigt för dig att det skulle vara mestadels svenska investerare? Absolut. Varför det? Men det handlar om rådighet och försörjningstrygghet. Så de aktörerna vi har i Sverige idag, om vi tittar på, nu ska vi inte namnge några bolag, men nästan alla försvarsbolag är ju utlandsägda. Och det är i sig ett problem. Och framförallt då när det kommer på sprängmedelssidan så har vi inget svenskägt bolag idag. Så vi ser det som en strategisk kunskap som vi vill hålla av Sverige från NATO, brukar vi säga. Men du, alltså... Vi pratar om att Europa måste göra sig mer självständigt. Från det vill säga att man kan kanske inte... vi ser vad som händer med USA som håller på att ta avstånd från Europa och så vidare. Och det får konsekvenser. Och vi måste bli mer självständiga. Som sagt, håller Europa på att lära sig läxan att då inte vara beroende av andra länder och andra världsdelar? Tveklöst. Ja. Sen kommer det att ta tid. Det finns vissa system som är mer avancerade än andra. Om vi tittar på rymdförmåga eller vissa stridsflyg eller tankflyg tror jag vi är helt beroende på USA. Där kommer det ta ett decennium eller 2 innan du har ett komplement. Men när det kommer till basindustrin, oavsett om det är skyddshjälmar eller västar eller kängor, det kan vi producera i Europa. Så varför ska vi då köpa det utanför alliansen? Det är inte resilient. Det är onödigt bara. Men ser du att det håller på att hända as we speak, så att säga? Ja, men det sker initiativ både inom EU och inom NATO. Så på EU-nivå kan du kolla på ReArm Europe som är ett jätteprogram på 800 miljarder euro. Under ReArm Europe finns det ett program som heter SAFE som står för Security Action for Europe. Det är 150 miljarder euro. Och där är ju mycket av pengarna för att man ska köpa europeiska materiel ner på komponentnivå då. För om vi ändå ska investera så pass mycket pengar vi gör så är det väl rimligt om den tillväxten också stannar i kontinenten. Vad kul att du tittar på Railers Play. Blir väldigt glad för det. Och ett sätt för dig att hålla dig uppdaterad när nya avsnitt kommer, det är att prenumerera. Gå in och prenumerera här. Och kommentera gärna också. Och sprid intervjun till dina kompisar så blir vi ännu gladare. Förresten, visste du att vi också finns som podcast? Och då heter vi Nytänkarna. Kan vara bra att veta. Nu ska du få gå tillbaka till intervjun. Men du som gör din omvärldsläxa och kliver in i sånt du tror på och hittar egna spännande projekt och så här. Hur tror du, kommer Europa klara det här och liksom bli avskräckande mot Ryssland till exempel? Men alternativkostnaden är ju betydligt högre. Så nu har vi accepterat ett budgetmål på 3,5% som alla NATO-länder, eller totalt 5%, varav 3,5 militärt. Det är billigare, tror det eller ej, det är hemskt att säga, än att du investerar med människoliv. Så vi ska vara väldigt tacksamma att Ukraina bokstavligt talat tar en kula för oss. För hade Rysslands produktionskapacitet hamnat i deras lador, då hade ju deras förmåga vuxit ännu snabbare. Och då tror jag att risken för en konflikt med ett NATO-land hade varit ännu större. Så att stötta Ukraina och se till att vi under den tiden hinner öka vår kapacitet är det bästa kortet vi har. Du, vi ska tillbaka till Sverige igen, för jag tänker att det är inte att starta en helt ny industri i Sverige. Det är inte helt enkelt idag. Vi pratar om tillståndsprocessen, men vi har ju också ett färskt exempel, även om inte det är i försvarsindustrin så är det inom batteriindustrin, Northvolt, som var omskrivet i hela världen. Kom folk anställdes från Japan och vad du vill och det var väldigt hett och idag så är det en ny ägare och produktionen kommer ske mycket mindre omfattning än vad det var tänkt från början. Hur känner du inför det? Är du rädd för att bli ett nytt Northvolt? Nej, det är jag faktiskt inte. Jag kan svara med 2 argument för det här. Så vi brukar prata om innovationsrisken och det handlar ju då att om du investerar i en produktionslina för litiumjonbatterier, men 2 år senare så kommer det ett saltbaserat eller solid state batteri, ofta från Asien, då är din maskininvestering inte längre relevant. När vi producerar TNT så följer vi en NATO-standard, heter MIL-DTL 248D, och det innebär att inget land kan kravställa den här produkten. Så oavsett om du heter Portugal, Finland eller USA så köper du alltid samma produkt. Så vi har inte innovationsrisk på det sättet. Så du känner dig att, men har du samtidigt tittat på det där, eller det har du säkert gjort som jag känner dig rätt, men alltså
Vad är viktigt att dra för slutsatser för en sån stor satsning in till dig så att säga? För det måste ändå finnas generella grejer man kan tänka på där. Ja, men en jättestor lärdom som jag har efter att ha byggt bolag i 15 år, det är ju att det svåraste du kan göra strategiskt är att säga nej. Så jag tror att en av de stora missarna som Northvolt gjorde var att man byggde för många plantor parallellt. Oavsett om det var Sverige, Tyskland eller Kanada tror jag han började med. Och man tog en väldigt stor andel lån innan 2021 när lån var billigt. Så när kriget bröt ut, du hade covid, då stack räntan upp i taket och då hade du svårt att bära din finansiella mix. Så bygg en sak i taget så att den genererar kassa. Sen kan du återinvestera. Så vi säger nej till väldigt många förfrågningar om hur vi kan växa både volym och produktportfölj. För det enda vi ska göra är att få klart fabriken i Nora. Sen får vi se. För jag tänker det, om det finns en idag TNT-fabrik i Europa, den finns i Polen och sen sa du att även Grekland och Finland och Storbritannien, var det också eller? Nej, bara Grekland. Grekland och Finland. Så det måste ändå, alltså att du då startar eller vill starta, det måste ändå ha mötts av ganska stor entusiasm inom den här branschen. Alltså hur... Ja, vad har du fått för reaktioner? Ja, men vi touchade lite på det att det finns inte konkurrens i försvarsindustrin. Så alla nya engagemang uppmuntras. Sen tar det tid. Och jag nämnde siffran att Ryssland producerar 5 miljoner artillerigranater. Skulle vi vilja matcha den, då behövs det 10 stycken av vår fabrik. Det är 10 kilo sprängmedel i en granat. Så Rysslands artilleri bara är 50 000 ton. Och då tar vi inte höjd för den TNT som de använder i Shahed-drönare eller minor eller andra typer av drönare. Hur många ton TNT kommer ni kunna producera per år? Drygt 4 000. Vårt tillstånd säger 4 500. Ja. Men alltså när du pratar om att måla upp Rysslands förmåga kontra Sveriges eller framförallt Europas eller något. Det känns ju som att är det ens möjligt att ta i kapp? Nej, sen är frågan hur långt är ett snöre? För att nå avskräckning behöver du matcha till 100%? Nej, sannolikt inte. Nej. Men det finns ju en nedre gräns på när du faktiskt får en ökad risk för konflikt. Så vi måste hålla oss över gränsen i alla fall. Och i Europa så finns det en publiksiffra på att vi ska kunna producera 2 miljoner granater. Det är satt av Andrius Kubilius som är vår försvarskommissionär på EU-nivå. Är 2 miljoner tillräckligt om ryssarna har 5? Jag vet inte. Men det är betydligt bättre än det vi började i alla fall. Du, i Railers Play har vi också haft branschorganisationen Säkerhets- och försvarsföretagen, SOF. Och vi pratar med chefen där och där pratar vi om vikten av långa kontrakt för att kunna satsa, att våga satsa. Och det gäller ju inte minst nya bolag, för det dyker upp mycket nya bolag inom försvarsrelaterad bransch här då. Håller du med om det? Ja, men det här är en hjärtefråga. Ja. Så i Sverige har vi en privatägd försvarsindustri. I många andra europeiska länder har vi en offentligt kontrollerad försvarsindustri. Men ska du få tillväxt i en privat finansierad industri, då måste du på något sätt riskdela. Och det bästa sättet tror jag är förutsägbarhet. Så om vi skulle ha 5, 10, 15 års långa beställningar, då är det ganska lätt att ta lån mot det, att ta in privat riskkapital mot det för att du har avsättning för det du kommer producera. Så om banken inte vill ställa ut ägande eller kapital på annat sätt, då är långa beställningar ett ganska enkelt verktyg som skulle ge branschen comfort. Ser du den viljan redan nu, även om det är kanske 2 år bort innan ni kan börja producera, att det finns en vilja att sluta långa kontrakt? Det står i försvarsindustristrategin. Där uttrycks det som förändrade beställningsmönster, om jag inte missminner mig. Det är ju indirekt då att man ska beställa med längre horisont. Det har inte genomförts mig veteligen. Så det tar ju tid för de myndigheterna som ska utföra det här då, även om politiken har sagt att det är dit vi ska. Du, vi börjar närma oss slutet, men om det här nu ska funka, om det här ska gå Sweden Ballistics, om det här ska gå som du vill och som du ligger och tänker på kvällarna och så vidare nu då, vad måste bara funka fram till 2028 om det här ska funka? Men vi brukar förklara hela den här etableringen i en tillståndsfas, en byggnationsfas och en driftsfas. Alla kommer med olika risker och utmaningar. Nu ser vi ändå ljuset i tunneln på tillståndsfasen, så det är första svaret på din fråga. Att tillstånden ska vinna lagerkraft, som det så fint heter. Sen kommer vi in i en konstruktionsfas och då kommer det med till exempel bygglov och liknande handlingar som ska flytta igenom. Men sen såklart hela entreprenaden. Att bygget sker, att vi inte får en varje vinter och andra fysiska utmaningar i konstruktionsfasen. Och sen kommer det in i en driftsfas och då är det ju MSB eller numera MCF som är våran tillsynsmyndighet. Och det är ju ett jättejobb att sätta upp en säker kontinuerlig drift av den här anläggningen. Så det ser jag fram emot nu, att spendera 2 år på driftförberedande. Ja, men jag tänker det att tillverka TNT, alltså det är ju inte som att gjuta en spik. Men jag tänker liksom hur, alltså
det är ju en jätteutmaning bara det. Du har gjort mycket i ditt 36-åriga liv, men du har inte tillverkat TNT tidigare. Nej, men det finns 3 saker som jag är duktig på. Finansiera projekt, se till att de bästa människorna är med på projektet och jag jobbar med väldigt långa, stora kunder. Ja. Så tidigare så har jag sålt mjukvara och jag brukar skämtsamt säga att sälja mjukvara till Swedbank, vilket jag gjorde, det är ganska likt att sälja sprängmedel till Saab. Det är stora företag, många beslutsfattare, långa processer. Det kan du ha på en t-shirt eller någonting. Nej, men det finns mer likheter än vad man kan tro. Tidigare jobbade jag under Finansinspektionens tillsyn, nu är jag under MCF tillsyn. Det finns också likheter i att jobba med myndighetens tillsyn. Men rekrytering och finansiering, det är... Och märker du nu efterfrågan, folk söker sig till dig och till er för att vilja jobba hos er? Ja, men det kan jag väl säga att vi har inte haft speciellt många annonser öppna, men har ändå fått mer än 200 spontanansökningar. Och det är jätteroligt. Ofta unga personer som följer omvärlden och vill dra sitt strå till stacken. Och branschen har ganska gamla aktörer. Hur kan du bygga en verksamhet som du någonstans gifter, en till metafor då? Vad får du för bolag om du gifter Saab och Spotify? Så att du har ryggraden och säkerhetstänket från Saab, men du har en modern way of working, mer likt ett modernt bolag. Där tror jag också du kan bygga ett arbetsgivarvarumärke då, som är väldigt attraktivt. Så en bra arbetsplats. Och vad är din vision här nu då, när fabriken är på plats och ni kör igång? Hur många anställda kommer att finnas där då? Ett 50-tal direktanställda i Nora. Och det här planeras för 5-skiftfabriken. Ja. Och sen säg ungefär lika många ett steg ner då, i konsultled och i servicefunktioner. Ja. Så vi hoppas på ungefär 100 arbetstillfällen i regionen. Och sen hoppas vi också att vårt bidrag ska kunna möjliggöra att Saab eller Nammo eller Jurenco också växer när de får tillgång. Men ser du framför dig att det här ska kunna liksom växa ännu mer? Inte just den här fabriken. Nej. I och med att du inte har någon skalbarhet. Så de maskinerna som vi installerar har ju en viss dimension och kommer att producera en viss volym. Så tillväxt skulle innebära att man gör ytterligare en maskininvestering på något. Men det är inte prioriterat eller planerat. Nej. Men du, sista frågan då. Du har redan sålt ett bolag. Nu är du mitt inne i ditt andra bolag. Du är bara 36 år gammal. Vad är det som säger att du när du är 45 inte känner för att starta ett helt annat bolag och göra en annan resa? Ja, men då får man titta på någon typ av värdegrund. Och vad är drivkraften och varför gör jag det här? Och nu är jag så osvensk och säger att jag behöver inte optimera för pengar, för jag har tjänat pengar i min tidigare resa. Så länge vi kan bidra för svensk försvarsförmåga och minska risken för konflikt, då är det mitt kall. Så det är absolut mer än en 10-årshorisont här. Sen hoppas vi att det är fred i världen. Och då kan jag fokusera på något annat. Då blir det barnstolar eller något kanske. Ja, vem vet. Ja. Solkräm. Ja. Solkräm eller barnstolar. Joakim, jättetrevligt att träffa dig och stort lycka till nu. Ska bli spännande att följa fabriken i Nora och se om det tillverkas TNT där 2028. Det ska vi göra. Och tack för att ni tittade. Håll utkik efter fler intervjuer och ni vet att det finns som podd också och det är samma innehåll som Railers Play, men då heter vi Nytänkarna. Vi ses snart igen. Hej då!